Nalle Puh här, och det här är min speciella bok med bilder och teckningar. Skulle du vilja hjälpa mig att fylla den? Det skulle vara jättebra om du kunde plocka fram dina bästa kritor och målarpenslar. Bara de inte är täckta av honung förstås. Sen kan du rita en bild till mig på, ja, vad du vill. Om du vill skulle du kunna rita en av mina vänner från Sjumilaskogen. Eller varför inte en bild av mig? Be en snäll vuxen att hjälpa dig att skicka in den till oss. Och har du lite tur så kanske du får se ditt konstverk här på Disney Junior. Ju mer färger och ju mer skojsamheter desto bättre. Gå in på disneyjunior.tv för mer information. Lycka till och rita på. Hej så länge!